Det är tisdag eftermiddag och klockan är strax efter 3. Nere i havet ser vi Bournemouth där lagen lämnade för nästa 45 km långa trekkingsträcka. Här ser vi Sweco Adventure som tredje lag cirka 2,5 timmar efter ledande Adidas Terex och bara 5 minuter efter andra placerade Haglöf Silva från Storbritannien. Ja, vind och blåst har varit ett tema för den här tävlingen och när man pratade med laget berättade de att de är alldeles lomhörda av den kraftiga vinden som ständigt trycker in i öronen och ögonen. Det är vackra vyer och tyvärr så gick det inte att spela in något ljud då det var helt omöjligt hur jag än skyddade mikrofonen att få något hörbart kvalitet. Jag följde laget cirka 2 kilometer upp mot kontroll nummer 22 och de hade hela tiden Haglöfs Silva i blickfånget strax framför sig. Thomas var lite frustrerad över att de hela tiden körde lite fortare uppför än Haglöf Silva, men de verkade hela tiden hitta lite bättre vägval. Då släpper vi laget upp mot kontroll nummer 22 och flyttar oss framåt på banan mot 23an. I bild till vänster kontroll 22 och bortom toppen i mitten kontroll nummer 23. Som ni ser fortfarande mycket blåsigt. På vägen upp till kontroll 23 mötte vi team Haglöfs Silva i fin fart. Helt omöjligt att spela in något ljud. Ja, de ser ut att stortrivas i sin hemmaträng här. De till och med hade, ja, kartan sa de till mig, det behövde de inte använda utan de kände väl till terrängen. De såg i alla fall ut att stornjuta här och enda orosmålet på himlen verkar vara att tjejen i laget haltar lite grann på ena benet. Ska vi se ifall det kan betyda någonting för resultatet. Kontroll nummer 23 i mitten av bilden och vi spottade Sweco Adventure precis när de stämplade kontrollen. En kontroll som de tydligen missade ungefär 15 minuter på och är då 45 minuter bakom Haglöfs Silva som är ruggigt snabba. Så snabba så att Sweco-laget är grymt imponerad över deras löphastighet. Kanske ett arvegods från det svenska Haglöfs Silva-laget där Björn kanske har gett några tips och tricks till sina kollegor i Storbritannien. Ja, även här med Sweco var det omöjligt att spela in något ljud, men de förmedlar en väldigt fin laganda, en ambition att kriga om en första, andra plats och de kommer att försöka sova för att lyckas med sin strategi. Är du ute och går i djungel, Kvärer? Ja. Where is this djungel? Väl nere från berget får vi höra några intryck av Thomas. Ursäkta den dåliga ljudkvaliteten. Det är dimma, duggregn och vind som har stått framåt. Ja, var riktigt. Då släpper vi Sweco-laget när de ger sig av mot kontroll nummer 24. Mitten av bilden kontroll 26. Vi ses imorgon på återseende. Hej hej!